Fartträning i Sundsvall och Backe. Här går rundan. Oj, hårt det går. Här går rundan. Ja, det är som sagt var fartträning här. Oj. Oj, liften till två fartår. Hur går det för dig? Ja, det går bra faktiskt. Är det kul? Ja. Är det läskigt? Nej. Är det inte? Bra åk, per tjejen. Går det bra då? Det går bra. Härligt. Följa med, vi kan ta fram. Och nu kommer en räddare. Det här är Stig med armarna också. De kommer ner att åka. Hur är det att åka fart, Sofia? Är det läskigt där med fart, tror du? Nej. Det är inte det? Nej. Tycker du det är lite då? Nej. Inget läskigt? Är det kul då? Ja. Du behöver inte ha 40 för det, eller? Herre. Men jag vill inte vara med. Niklas, vad säger du åt den här tjejen som inte som är 40 som Sofia där? Man ska inte vara rädd för dörras YouTube-sida, det ska man inte vara. Det går bra för ungdomarna, tycker du? Det går inte, tycker jag. Helt okej. Det går fort också. Det går ganska fort. Bra, hörs vi. Det gör vi.